Gävlebor har samlats utanför järnvägsstationen för att hälsa kung Gustav den V välkommen till staden. Kungen ska hylla stadens infanteriregemente. Vid Kungsbäck i Gävle låg Kungliga Hälsingaregemente I-14, ett av Sveriges landskapsregementen. Det var Gustav den II Adolf som i början av 1600-talet införde storregementen, som senare kom att delas upp i mindre landskapsregementen. Landskapen skulle svara för varsitt infanteriregemente om 1200 soldater. Ortsnamnen på I-14s fälttecken skvallrar om bataljer med Ryssland, Polen, Tyskland och Danmark. På fanan finns också bocken, Hälsinglands landskapssymbol. Bocken som symbol går att spåra ända tillbaka till Gustav Vasas tid, då bönder från Hälsingland var bland de första att ansluta sig till Gustav Vasas uppror mot det danska styret över Sverige. Det här är bilder från Mohed 1947, regementets gamla lägerplats, dryga milen väster om Söderhamn i Hälsingland. Mohed användes som övningsplats även efter att regementet flyttat till Gävle 1909. Hälsingebocken följde med i flytten till Gästrikland. Från början lär fälttecknet ha visat en tambock stående på alla fyra benen. Efterhand blev den lite mer stridslysten och reste sig upp på bakbenen. I-14 blev snabbt en uppskattad och viktig del av Gävles identitet. Det blev Hälsingebocken också, som varje år sedan 1966 i samband med julfirandet intar en central plats i staden. Och nu har den landat på alla fyra benen igen. I-14 lades ner 1997. Och det före detta kasernområdet rymmer idag ett av Sveriges kanske vackraste lärosäten.